härligt. Ja, ja, kul att vara tillbaka. Vilken fin studio då. Ja, visst är det fint. Vi pratade just om det. Det var ett tag sedan ni var här. Ja, det var det. Men ändå, vi har lite 90-talstema också. Ni slog ju igenom i början av 90-talet. Ja, vi gjorde ju det. Ja. Hur var det? Länge sedan. Ja, verkligen. Märker ni att 90-talet är tillbaka? Ja, på ett sätt gör vi det faktiskt. För att de som var riktigt små när vi slog igenom, de kommer ut och kollar på oss nu. Och är 25-26 år. Så det är riktigt roligt. Det måste vara jättekul. Kommer de fram och berätta det också? Ja, absolut. Ja, de går ut, döttrarna går ut med sin mamma. Ja, men partar det? Tillsammans. Ja, men de gamla fansen, så att säga, är de med fortfarande? Ja, det får jag säga att det är de. Och det är som Kasper säger, det är en generation där också. Att nu tar de med sig sina barn. Och ja, det är fantastiskt. Och de som skaffar barn och var i våran ålder på 90-talet, då har ju barnen blivit så pass gamla nu så att nu kan de gå ut igen. Mm. Så att vi får både och idag. Känns riktigt bra. Men hörni, ni har ju varit ett band i över 20 år nu. Bara det i sig är ju en jättebedrift. Hur lyckas man med det? Ja, nu. Ja, man måste nog gå igenom allt. Precis som ett äktenskap. Okej. Okay. Det är upp och ner. Tänker jag tusen tankar här, men jag får höra hur det gjorde. Jo, men det är ju ganska unikt ändå. Så att något bra har vi ju gjort. Absolut. Ja. Vi är fyra olika viljor också. Ja. Så att det har ju inte varit jättelätt. Nej, jag förstår det. Men man lär sig med åren liksom på något sätt. Vad var det svåraste? Vad var det svåraste? Nej, men vi har ju olika viljor. Vi strävar åt olika håll och sådär. Och just att hålla ihop och hitta en röd linje som alla vill följa. Jag tänker liksom när livssituationen kanske förändras. Eller det måste du göra under en period av 20 år. Ja, men det gör det. Rådfrågar man varandra då liksom? Eller nästan ber om lov? Ja, men det har hänt. Att vi har suttit och berättat om hur man kanske mått och sådär liksom och vädrat sina känslor att killar, jag mår inte så bra. Nej, vi har märkt det, säger de. Ja, och då vill jag berätta varför. Mm. Så att de också förstår varför man kanske inte har mått så bra. Ja, men det är ju... Ja. Och nu har vi nog gått ut med det att vi hjälper ju även våra fans nu. Ja, men ni har ju startat någonting som 90-tal som en hotline. Vet ni vad, ska vi lyfta lite på hur det kan låta? Okej. Okay. Ja. Hej och mycket varmt välkommen till Chilla ner Hotline. Ja, här kan du få lite vägledning av oss i Arvingarna om du av olika anledningar behöver chilla ner lite. Har du kärleksbekymmer? Tryck 1. Har du mycket på jobbet? Tryck 2. Har du det stressigt med familjebestyr? Tryck 3. Har du inte fått till beach 2016 kroppen än? Tryck 4. Det är så bra. Hur kom ni på det här? Varför gjorde ni det? Ja, alltså det var ju låten Chilla ner och så var faktiskt en idé från någon som satt och spånade på skivbolaget som tyckte att det här ska vi göra. Men det är på riktigt liksom. Ja, det här var på riktigt under en vecka var det på riktigt. Okay. Fast samtidigt med glimten i ögat. Ja, förstår. Såklart. Men vad fick du för samtal då? Jag fick ju då, jag hade ju kärlekslinjen. Aha, ja. Ja, så jag fick ju faktiskt några det var så. Jag fick några förfrågningar om min fru ser mig inte riktigt längre och så här, okay. Och jag kan ju bara ta av egen erfarenhet då liksom att men du tog det allvar liksom. Jajamän. Jo, men det måste man ändå på något sätt göra med lite glimten i ögat, hoppas jag att de hade som rinder då. Men jag försökte mer, men vad är det du inte gör rätt? Alltså vända på det istället, fråga honom och då hade han ju alla svaren. Han hade det? Ja, så att jag behövde inte sådär styra honom så mycket. Okej, så nu är det liksom terapeut nästa för dig? Ja, precis. Men vem hade beat 2016-gruppen? Vad gav du för råd där då? Ja, men det var bara egentligen ett och det var att ta det lugnt, chilla ner. Det är kört i år. Ät inte så mycket bullar. Jo, snarare ät och drick i denna sommaren utan bit 2017 får satsa på istället. Det är ändå redan så kört. Var det lite. Ja, härligt. Men nu finns inte den här hotlinen längre alltså. Nej. Men det var kul. Ja, det var ju spännande. Ja, men jag tror att det kan vara så att den kan komma tillbaka. Ja, jag förstår. Hörrni, Eloise, 93, eller hur? Ja. Det är många år sedan nu. Ja. Om man jämför Arvingarna idag då med då? För att ni låter ju, det är fortfarande samma glädje till musiken. Jag tror att det är lite så att om man jämför med då och nu så är det ganska nära. Det däremellan har varit lite väldigt upp och ner och olika. Ja, vi har nog hittat tillbaka lite snarare till det så som vi
gjorde då. Och så mycket mer rutin såklart efter de här. Man är mer... mognare röster också. Man har som band också. Men har det varit, det låter som att det har varit en ganska medveten process då, att ni liksom har dragit tillbaka. Ja, men någonstans ifrån Eloise så ville man ju hitta nya vägar och man såg att man fick unga fans och vi ville experimentera lite och testa lite tuffare sound och sånt. Och någonstans så har man märkt att men det var ju det som vi hade då som var våran grej. Så då har vi liksom landat tillbaka och är där idag. Men är det lite en summering ändå, eller? Och hyllning till det som en gång var, kan man säga så? Ja, men vi gör, idag gör vi ju konserter mer än vad vi gör danstillställningar. Och då hyllar vi ju vår egna musik såklart. Och det var ju mycket i 90-talet. Där alla stora hitserna finns. Vad är det liksom konstigaste ni har tagit er an under den här perioden, tycker ni själva? Som bara, alltså det där spåret ska vi nog inte plocka upp igen. Sommarliv. Det är väl en väldigt skum låt. Ja, fast samtidigt en väldigt kul låt. Ja, var det? Ja, men det har varit aldrig har varit mycket. Ja, vi har gjort mycket konstiga låtar också. Ja, glasslåten är ju lite udda också. Ja. Så att, men det är ändå inget som man känner att... Det är bara en enstaka låt då som ändå har varit en rolig låt. Ja. Har vi ju tyckt. Även om den inte har varit i våran stil så har man gjort den lite på skoj så där. Men det kommer ju mer, eller hur? Det är inte liksom... Ni tänker inte chilla ner. Nej, vi chillar inte ner. Nej, men det är bra. Jag vet ju... öka på lite. Ja, men det är bra, det är bra. Jag vet ju att ni har ganska mycket annat på gång också. Ja, nu är vi ju precis i startfasen med någonting som heter Stall Arvingarna. Men vad är det nu? Vad är det? Men vi ska ge oss in i travvärlden här nu. Jag har till och med blivit biten av världens snabbaste travhäst. Ja. Nuncio, heter han. Okej. Och vi var ute hos Stefan Melander. Och fick se hela hans stallar och det är nog inte så vanligt heller att han visar upp det för vem som helst. Men där står vi då och där har vi också då den här kördressen eller vad det nu heter som hjälp mig nu gubbar. Kusken har den på sig då. Det är guld, svart och rött med våran logga på där också då, va? Och Nuncio han stod precis bredvid mig så han nafsade mig i armen igår och då sa Stefan det att han bits inte. Nej, vad bra. Då står jag här ganska nära. Men du Kasper, jag tror att han var ute efter tofsen. Ja. Det kan ha varit så kanske. Är det riktigt? Ja, 85% är riktigt. Varför skrattar ni? Berätta nu. Ja. Det sitter där några extensions kvar nu, men mitt hår går väl ungefär hit till halva. Jag tycker det är modigt. Jag tycker det är kul. Ja. Och vi var på vikingarestaurang igår också. Jaha. Det passade ju jättebra in detta med tofs och skägg då. Jag tycker det är strålande. Och vi är superglada att ni är här hos oss idag. Vi ska få höra mer musik om en liten stund. Är det också från nya albumet, eller? Semester? Ja, den finns med på senaste albumet. Ja. Vad härligt. Som finns nu? Den finns nu. Det är fullt upp för det. Får ni något ledigt förresten? Ja, vi hade ju två helger ledigt över midsommar. Vi ska ha lite ledigt snart. Ja, En helg till, sen så har vi lite ledigt. Okej, jag förstår. Jag är jätteglad att ni är här idag i alla fall. Nu skulle vi ha lite väder, men vi får prata vidare mer ändå. Ja, det tycker jag. Men hörni, 90-talstemat i alla fall. Ni märker av att det är på gång, kanske lite i att ni också kastas tillbaka till den typen av musik. Jo, men det har ju med åldern att göra. De som var små på 90-talet eller föddes i början på eller mitten av 80-talet. Liksom, allting kommer ju på något sätt tillbaka igen. Och nu är det väl 90-talet som ligger jag bäst. Liksom. Jag kan se att mina barn har 90-talslåtar lite på Spotify-listorna där. Är det bra eller dåligt att man kan dem utan till? Jag sitter alltid så här biter med lite tungan, för det visar ju också hur gamla vi är. Ja, det är ju så. Ja. Ja. Nu har jag fått leende borta. Vi ska prata lite väder. Killar, jag är jätteglad att ni är här och vi ska få avnjuta semester om en liten stund. Så ni får chilla lite helt enkelt. Ta lite kaffe så ses vi om en stund. Yes. Det är bra. Tack så mycket. Tack.